Det finns många perspektiv på organdonation och transplantation. Och idag ska vi prata med Anna Forsberg som har forskat på området kring bland annat vilka faktorer som främjar en god livskvalitet efter en transplantation. Vilket är ett område man kanske inte pratar så himla ofta om, men det är otroligt viktigt att lyfta upp. Och då finns det ju mycket också att lära inom det här området. Du har också skrivit en bok, Anna, som heter Att leva vidare när organdonation gör det möjligt. Så hej Anna och varmt välkommen. Vi på MOD är jätteglada att du vill prata med oss. Så jag tänkte börja med att du får berätta lite grann om vem du är, vad du gör och hur det kommer sig att du började arbeta inom organdonation och transplantation. Tack så mycket. Jag är sjuksköterska sedan 30 år tillbaka. Och jag började med transplantation, att arbeta på Transplantationscentrum på Sahlgrenska 1994. Och att jag började där var lite av en slump, för jag jobbade inom en annan inriktning inom kirurgi. Men det fattades personal då på transplantation, och då frågade min chef om jag kunde tänka mig att gå över dit och arbeta och täcka upp för att det saknades sjuksköterskor. Och jag sa ja till det och sen blev jag fast. Så jag är från Göteborg och jag har jobbat med transplantation då sedan 1994. Och sen har jag började jag forska om detta 1996 när jag var 26 år gammal. Så jag har varit på ganska länge nu. Och varför jag började forska var att jag hade specialiserat mig, kan man säga, på personer som får en ny lever. Jag tyckte att det var en väldigt intressant grupp. Jag arbetade ju med personer då som fick ta emot njure eller lever eller bukspottkörtel eller tarm på den tiden. Men den här gruppen låg mig lite särskilt varmt om hjärtat. Och då var det mycket diskussioner på den tiden om det innebar att man fick en bättre livskvalitet eller inte när man blev transplanterad. Och jag tyckte väl att det var ganska mycket prat som handlade om tyckande mer än om att man visste hur det egentligen var. Så att jag bestämde mig helt enkelt för att ta reda på det systematiskt. Hur mår man när man har överlevt en levertransplantation? Har man någon livskvalitet? Så det var så det började. Mitt intresse för transplantation och livskvalitet och forskning. Det är ju ett superspännande område att få höra mer om. Som vi, din forskning berör ju många områden kan man säga. Men om vi tar lite övergripande så har du ju forskat på just faktorer som främjar en god livskvalitet efter en transplantation. Och vad, om du skulle ta lite kort, vad säger din forskning om det? Min forskning säger att det handlar kanske inte så mycket om livskvalitet som vi trodde i början när vi studerade detta, utan idag, 26 år senare, så har vi en väldigt klar bild av att det handlar om adaption eller anpassning, som man säger på svenska. Och förmågan att livslångt anpassa sig till den här situationen. Och då har man olika förutsättningar beroende på vem man är som person. Att vara transplanterad innebär också en stor ovisshet. Vi alla som lever som människor lever ju i ovisshet egentligen kring hur länge vi ska leva. Men för många organmottagare så blir det mer påtagligt därför att man känner att livet är utmätt på ett annat sätt. Och den osäkerheten och ovissheten har stor betydelse för livskvaliteten. Det tredje som vi vet idag och som min forskning har visat är att många organmottagare, inte alla, men många har en stor symptombörda. Och får man inte hjälp med det, då blir det också kämpigt att vara människa och organmottagare. Nu kommer du in lite grann på både det, vad ska man säga, det fysiska och det psykiska måendet som ofta är påverkat hos de här patienterna som är svårt sjuka. Och vi i transplantationen behöver ju många patienter just hjälp med att hitta balansen inom de här områdena, både det fysiska och det psykiska, och både få stöd och råd. Vilket stöd finns det idag inom sjukvården för att möta patienters behov efter en transplantation? Jag skulle vilja säga att det varierar väldigt beroende på var man transplanteras och var man följs upp.
Och det är en sak som jag inte är nöjd med, för det innebär att vården inte är jämlik. Jag skulle vilja att oavsett var man är transplanterad och var man följs upp, så skulle man ha tillgång till psykologstöd. Att man har tillgång till en arbetsterapeut. Arbetsterapeuter är experter på att balansera upp det dagliga livet. Och det är ett resultat av min forskning att vi till exempel i Lund där jag arbetar har anställt sedan 6 år tillbaka nu en arbetsterapeut med särskilt fokus på organmottagare. Och vi har också anställt en psykolog till transplantationsteamet som bara fokuserar på blivande organmottagare och sådana som har fått ett organ. Så att det skulle jag vilja se att man mötte. Och sen skulle jag vilja se att man hade en dedikerad kontaktsjuksköterska. Så som man har inom cancervården. Där det är lagstiftat att man ska ha en kontaktsjuksköterska. Ofta är det god kontinuitet på den sidan på mottagningarna runt om i Sverige. Men jag önskar mig att man hade en trygg och stabil vårdrelation i kontinuitet. Med de här framförallt sjuksköterskor och en arbetsterapeut. Som kan hjälpa ändå att balansera upp det nya livet efter en transplantation. Du var också inne på att prata om den här livslånga medicineringen. Och det gäller ju för alla patienter som blir transplanterade och får ett nytt organ. Och det är ju flera mediciner man äter dagligen livet ut. Och de här medicinerna har ju ofta biverkningar i någon form. Och vissa patienter märker knappt av någon biverkning. Medan andra har desto fler biverkningar. Och i din forskning, finns det någonting du kan säga om vilka biverkningar som de här patienterna upplever som extra besvärliga och hur det påverkar deras liv? Mm. Det finns några saker som sticker ut. En väldigt vanlig biverkan är ju att händerna darrar. Och det är ju en direkt biverkan av den medicinen som man får. Och det är ofta beroende av vilka doser man har. Men många upplever det väldigt besvärande att man inte kan skriva sin namnteckning snyggt. Att man inte kan hålla ett dricksglas riktigt utan att skaka och så. Det besvär som är vanligast och jobbigast på lång sikt som man anger. Det har att göra med sexualiteten och lusten. Att man får nedsatt libido som det heter eller lust. Och det är ju väldigt underskattat skulle jag vilja säga från professionens sida. Jag tycker ju att det någonstans är positivt att det upplevs som ett bekymmer. Och jag ska förklara vad jag menar med det. Då menar jag att för mig så står det för att man har kommit tillbaka till livet ganska bra efter sin transplantation och att man också känner att man vill ha ett fungerande sexliv. Och det har ju väldigt mycket med livskvalitet att göra. Sexualitet är ju en naturlig del av att vara människa. Så att jag tycker i sig inte att det är något konstigt. Utan jag tycker att det är positivt och livsbejakande att vilja ha hjälp med det. Men jag tycker det är besvärande att vi inom transplantationsprofessionerna inte möter det bekymret i någon större utsträckning. Det tredje som sticker ut väldigt tydligt bland alla organmottagare, det är ju problematiken med kronisk smärta. Där jag är en av de få i världen som har systematiskt kartlagt det och fokuserat på det. Och det är framförallt då smärta i händer och fötter och leder. Och det är ju någonting som egentligen inte är förknippat med själva organet utan med medicineringen. Att det blir små, vad ska jag säga, nervpåverkan i de små blodkärlen. I händer och fötter som gör då att man kan få en smärta som kan vara väldigt besvärlig. Och som gör att det kan vara svårt att gå på fötterna. Man upplever att det är som att gå på krossat glas. Det är svårt att duscha för man duschar man varmt så sticker det eller bränner väldigt i fötterna. Det kan påverka händerna så att man inte kan spela sitt musikinstrument till exempel om man gör det och så. Också ett underskattat problem som man ser mycket i klinik men som man inte har intresserat sig väldigt mycket för att hantera. Och det tycker jag också är besvärande. Vi kunde lägga lite mer krut på de sakerna. Återhämtning är också en annan viktig del efter en transplantation och det ser ju lite olika ut beroende på vilket organ man har fått.
Och har du sett någon skillnad mellan de här organen, hur återhämtning ser ut när du har forskat? Det har jag gjort. Och dels så vi började ju en ände där vi, precis som du säger, studerade återhämtning. Och sen insåg vi att det är nog inte det vi ska prata om. För att återhämta sig betyder ju att hämta sig tillbaka där man var innan. Och i det här fallet då innan transplantationen. Och dit vill vi ju inte tillbaka, därför att då var man sjuk. Utan vi pratar idag väldigt mycket om adaption och anpassning. Och då ser ju det som du säger olika ut för olika organmottagare. Och det som man traditionellt har tänkt, det är ju att de som får nya lungor har det jobbigast. Och det är väl kanske något av det mest intressanta just nu som vi har sett. Att visst, de som är lungmottagare, de är svårt sjuka innan. De har en stor symptombörda också efteråt. Men det som samtidigt är intressant är att de har en otrolig förmåga till anpassning. Och de lider inte av den här ovissheten som till exempel hjärtmottagare gör, som har jätteproblem med att ha tillit till det nya organet. Och det tar upp till 3 år för en hjärtmottagare att landa in. Jag ska komma tillbaka till det här med lungmottagarna lite, varför vi tror att det är så. När det gäller levertransplantation så är det ett känt fenomen att man lider av trötthet, alltså det man kallar fatigue, som är en trötthet som inte går att sova bort, och det kan sitta i länge, och det har man gemensamt med hjärt- och lungmottagare. För njurmottagarna så kommer man ju ofta fysiskt tillbaka ganska snabbt. Men där har man samma process så att säga när det gäller att anpassa sig tillbaka socialt. Det vill säga att man hamnar i det här att man har den här karantänen, eller vad man ska kalla det, de första 3 månaderna. Och sen är det tyvärr vanligt att man drabbas av lite komplikationer och behöver läggas in igen och så. Och sen ska man då försöka återta sitt sociala liv på olika sätt. Så det är ganska likt. Det som vi tror då oss förstå när det gäller lungmottagarna, det är det att de har den mest tydliga tecknet på att det funkar. Det vill säga att de drabbas minst av ovisshet, och det har att göra med andningen. Att så länge jag kan andas så funkar det, eller som man säger på engelska, as long as I can breathe. Medans hjärtmottagare kan inte riktigt tyda tecknena från kroppen. Som njurmottagare kan man visserligen förstå kanske att man kan se på tecknen om man går upp i vikt, kissar mindre och så, att det är något som inte funkar. Levermottagare är ju också ganska diffust över tecknen om det inte funkar. Så att på något sätt det här, vår förståelse just nu är att lungmottagarna mentalt kommer bäst ut i detta. För att de har de tydligaste signalerna från kroppen att det funkar. Anna, finns det någonting man kan säga om den patientgruppen som behöver vara sjukskrivna extra länge? Har de någonting gemensamt? Ja, det har de gemensamt. Vi ser att de som är sjukskrivna extra länge inte kommer tillbaka till arbete. Det är den gruppen som har en psykisk ohälsa. De har mycket problem med fatig eller trötthet. De har också en hög symptombörda. Och det är svårt att reda ut detta på egen hand. Sannolikt har man inte fått en seriös bedömning av sin situation, och inte heller att man har gjort tillräckliga ansatser för att hjälpa till med detta. Så vi hittar den gruppen väldigt tydligt bland de som har många, många problem helt enkelt. Den här psykiska ohälsan, kan man säga, är det nytillkommen eller är det sånt man har haft sedan tidigare innan man blev transplanterad?
Det kan vara både och. Jag brukar prata om en övergång eller en transition, som man säger på finspråk, från dödsångest till livsångest. Och det låter dramatiskt, men när jag pratar med olika organmottagare så säger de ju att det är precis så det är. Att någonstans har man varit livshotande sjuk. Många har stått i det att de faktiskt har sett döden i vitögat. Och man har varit rädd att man inte ska överleva tills man får sitt organ. Det som händer sen då när man blir transplanterad, det är det att man kan riskera att hamna i det som jag kallar för livsångest. Det vill säga, åh herregud, överlevde jag? Det var som tusan. Hur ska jag göra nu? Och att det kan bli svårt att haka på det, att man nu lever och hur det nya livet ska se ut. Och våra lungmottagare, de har uttryckt det så här, att de ska hitta en ny normalitet. A new normality säger man på engelska. Och man kan inte gå tillbaka där man var innan, men man vet inte heller hur det tillstånd som man ska nå är. För det har man inget facit på. Utan det blir ett sökande lite grann efter vem, hur långt kan jag nå så att säga, va, i mitt mående och i min fysiska prestationsförmåga. Och det kan bli ett limbo som gör att det är svårt att komma vidare. Och jag träffar ju nästan de flesta organmottagarna här i Lund. Och ungefär 3 veckor efter så brukar många av dem hamna ner i en liten grop, som jag säger. Som är en väldigt naturlig grop att hamna i. Och då är den kärnfrågan i den fasen, här sitter jag och undrar hur länge det ska hålla. Och också en upplevelse då av att man är konstig och tänker konstigt och så. Och då brukar jag säga att det är den mest vanliga frågan man har efter en transplantation. Och det är ungefär den enda frågan som jag inte kan svara på. Därför att det kan inte någon svara på. Så att det här med den psykiska ohälsan, min förståelse efter alla år med detta, det är att de som har en god förmåga att klara av att leva med ovissheten, de kommer bättre ut ur detta än de som inte klarar av att leva med ovissheten, som inte hittar en strategi där och som lite grann fastnar i ångesten och blir ångestdrivna i det. Och då får man inte heller någon livskvalitet därför att man går och är rädd hela tiden. Och där behöver man då hjälp, för det är klart att det finns metoder, samtalsterapi, kognitiv beteendeterapi och andra metoder där man kan få hjälp att balansera detta. Så tänker jag. Och när man är organtransplanterad är det ju väldigt viktigt att man själv är insatt i sin situation och man förstår vad som krävs av dig som patient efter en transplantation. Det är med livslång medicinering, och ju mer man är insatt och desto bättre förutsättningar får man ju för att kunna sköta sin medicinering, läkarbesök och allting annat i det vardagliga livet. Och man kan säga att alla patienter, vi är alla olika. Man har olika inställning på att läsa på och sätta sig in och förstå sin situation. Och vad skulle du säga är din erfarenhet inom det här området när du har forskat? Min erfarenhet är att de flesta organmottagare är enastående människor som har en väldigt stark vilja och ambition att förstå sin situation. Det som jag ömmar särskilt för, alltså jag har ju vikt hela mitt yrkesliv åt organmottagares hälsa och välbefinnande, och det som jag kan ömma för då, det är ju detta att jag tycker att man får inte så himla mycket stöd. Det är en ganska ensam resa, jag jobbar mycket ute i Europa, jag är den enda professorn i transplantationsvård i Europa, så jag har ett stort arbetsområde. Och där säger ju många av organmottagarna jag träffar där att it's a lonely journey, säger de. Det är en ensam resa. Så att jag menar på att de flesta gör så gott de kan, va? Men det är ganska ensamt och man får inte jättemycket feedback. Och där tycker jag ju att vi inom transplantationsvärlden kunde då engagera oss mer, om jag får vara ärlig. Många av de råden vi ger också, de it doesn't make sense, säger jag på engelska, va? Alltså förutsättningen för att man överhuvudtaget ska reda, det är ju att vi ger råd som funkar. Och
jag ser till exempel att vi skulle behöva jobba mycket med det som jag kallar risk-nytta-analysen. Det vill säga att om jag ger dig ett råd så behöver vi ju tillsammans resonera kring hur funkar det i relation till ditt dagliga liv. Om jag säger till dig så här att om man nu tänker i relation till pandemin till exempel, så säger jag nu Gabriella, så nu är det isolering som gäller för dig 3 månader. Och du bara, okej, okay, hur då mer exakt? Du kanske har småbarn, du kanske har en partner som jobbar. Du kanske ändå vill träffa någon människa och ha ett socialt liv. Alltså, det här är bara ett av många exempel på att vi ger råd till er organmottagare. Men hur i himmelens namn ska ni anpassa det till ert dagliga liv? Och när man då inte begriper hur det ska gå till, så är det ju klart att man inte följer de råden. Tänker jag. Utan man försöker hitta en variant på det som funkar för ens dagliga liv. Så att min bild är att majoriteten av alla organmottagare gör sitt allra bästa med de förutsättningar man har. Men att det är en ensam resa, och jag har vikt mitt yrkesliv åt att göra den resan lite mindre ensam. Anna, vad skulle du säga kategorisera karakterisera, menar jag, det är patienter som har en god livskvalitet efter en transplantation? Finns det någon specifik patientgrupp som sticker ut inom det här området? Jag kan inte säga att det finns en specifik patientgrupp i bemärkelsen att det gäller till exempel ett visst organ man har tagit emot. Däremot så kan jag säga direkt att de som klarar sig bra och har en bra livskvalitet, det är personer som har ett bra socialt sammanhang och ett bra socialt stöd. Det som jag tycker är sorgligt och som smärtar mig, det är att alla i princip organmottagare jag har mött under mina 26 år på olika sätt har vittnat om det, att i nöden prövas vännen. Det vill säga att många upplever att man tappar sina gamla vänner efter transplantationen. Vännerna hänger i fram till transplantationen, men sen orkar man inte riktigt. Och att man behöver då hitta ett nytt nätverk och ibland också skaffa nya vänner. Men har man ett bra socialt stöd i grunden, då klarar man sig bra. Och det gäller inte bara transplanterade, det gäller generellt människor som lever med långvariga sjukdomstillstånd. Det är en nyckelfaktor. Det andra som jag ser, det är just detta med att ha en förmåga att klara av att leva med ovissheten och hitta ett mindset där man fixar det. Jag har mött personer som är transplanterade som säger så här: du ska veta det, Anna, att det går inte en dag utan att jag tänker på avstötning. Det är en människa som är konstant rädd och som då inte har livskvalitet. Men kan du hitta en livsbalans där du inte tänker på det hela tiden och ta vara på de möjligheter du har och har folk omkring dig där du har en fungerande gemenskap, då får du bra livskvalitet även om du har mycket komplikationer eller symptom. Det känns som du har berört väldigt mycket förutsättning för att man ska få god livskvalitet. Men om du skulle nämna några av de viktigaste faktorerna som gör att patienter får en god livskvalitet efter en transplantation. Finns det några förutsättningar som du har hittat, eller viktiga faktorer som du har hittat i din forskning som man ska ta med sig? Det första jag vill säga är att även om man har ett komplicerat förlopp i början i samband med själva transplantationen, så är det ingenting som säger att man inte kan ha bra livskvalitet ett år efteråt till exempel. Och det vill jag vara tydlig med. Därför att många tror att är det jobbigt i början så kommer det vara jobbigt resten av livet. Så är det inte. Sen kan jag säga att om man slipper kronisk smärta, då kommer man ha bra livskvalitet. Och utvecklar man en kronisk smärtproblematik på grund av medicineringen, då skulle jag vilja att man orkade ställa krav på att få hjälp. Om man går och är rädd hela tiden, så behöver man också kräva att få hjälp med detta. Så att de huvudsakliga faktorerna för en god livskvalitet, det är låg symptombörda, alltså få biverkningar, ett bra socialt stöd, och det behöver inte vara 100 personer utan det kan vara 5 som är liksom tajta och bra. Det kan vara en superhärlig granne som man har jättemycket gemenskap med, eller en bästis eller så, va?
att man hanterar ovissheten och inte går och är rädd hela tiden. Då kan man få ett fungerande liv. I din forskning har du också gått igen lite grann ur vilka viktiga förändringar kanske sjukvården behöver göra för att möta patienternas behov. Vad skulle du säga om det? Ja, det är egentligen att sy ihop säcken där jag började det här samtalet. Att jag menar på att man ska ha god kontinuitet. Det här är ju ett livslångt tillstånd man är som organmottagare. Och man behöver bra relationer med vården. Och man och definitivt inte upprepa sin historia 100 gånger. Så det är det ena. Gärna en stabil kontaktsköterska. Att man i perioder när man hamnar ner i små grupper och får bakslag, vilket man får i ett livslångt perspektiv, så ska man få hjälp med rehabilitering. Och den behöver inte ske på ett rehabsjukhus nödvändigtvis. Men att man får hjälp med rehabilitering i den fasen. Att man får möta en arbetsterapeut, det tycker jag borde vara obligatoriskt, som hjälper en att lägga upp det dagliga livet efteråt. Och att man erbjuds psykologstöd eller samtalsterapi när man fastnar i det här som jag kallar livsångest. Det vill säga svårt att ta tag i det nya livet. När man går omkring och är rädd hela tiden för avstötning. Och när man inte själv kan hitta ett bra förhållningssätt till den existentiella ovissheten. Och det här är ju ganska svåra saker att reda ut på egen hand. Så att, det är ganska rimligt tycker jag att man inte reder ut det själv utan man faktiskt kan be om den hjälpen. Så det tycker jag att sjukvården ska erbjuda. Verkligen, det är många stora frågor som är svårt att som själv som patient att hitta en lösning på. Man behöver ofta stöd i de här situationerna. Mm. Anna, du var i början inne på att du jobbar internationellt också. Jag tänkte att vi ska prata lite kort med dig om ditt initiativ som ESOT nu har påbörjat för att öka patientperspektivet och patientdelaktigheten. Och där har du varit en väldigt viktig drivkraft för att få till den här förändringen. Och vi har ju väldigt mycket att tacka dig för. Så jag tänkte att du får berätta lite grann, vad är det som är på väg att ske just nu? Mm. Och jag är glad att du frågar om det. För det är ju någonting som jag är glad och stolt över. Och som du säger, ESOT, det står ju för European Society of Organ Transplantation. Och vi har då ett stort projekt som heter Patient Inclusion Project. Och det som händer nu, det vi har gjort bara kort de här 2 åren drygt, 3 åren nästan som vi har haft på nu, det är ju att vi har skapat ett system så att patienter får en helt annan status. Och är med på liksom agendan överallt. Är delaktiga i olika arbetsgrupper. De är med när vi har konferenser och kurser. Så vill man ha med patientens röst i detta. Jag har fått många av de stora kirurgerna i Europa och kunna säga att it's the person with an organ, not the organ in the person. Och att vi har till och med kommit så långt så att våra nya ordförande, Luciano Potenna, har lagt in i sitt måldokument eller sitt mission statement att all transplantationssjukvård ska vara personcentrerad. Och det kan låta självklart ur ett svenskt perspektiv, men jag vill säga att det är ett fullständigt mirakel ur ett europeiskt perspektiv att någon ledande i Europa står och säger och lägger in liksom en mission för ESO. Så det vill jag verkligen lyfta, att jag är nästan gråtfärdig av lycka och stolthet över just det. Det som ligger i pipen nu, det är jag är ordförande för en grupp som organiserar sjuksköterskor och paramedicinare inom transplantation i Europa. Och vi håller på att planera den första kursen någonsin i ett europeiskt perspektiv om rehabilitering efter transplantation. Och då kommer vi också göra det tillsammans med flera organmottagare som kommer vara med och ha en löpande röst i detta. Och det här, den kursen är ett direkt svar på de önskemål som har kommit fram av Europas organmottagare, nämligen att vi måste fokusera mycket, mycket mer på rehabilitering än vad vi har gjort tidigare. Så det här är något av det mest fantastiska jag har fått vara med om. Att se hur vi transformerar hela perspektivet inom
transplantationsmedicin till att ha det fokuset som jag brinner för och hela tiden har brunnit för. Nämligen att allting vi gör, det gör vi för er som är transplanterade. Fantastiskt arbete, Anna. Har du några goda råd du skulle vilja skicka med till de som är transplanterade och har det, ja, hur man klarar livet efter transplantationen? Ja, alltså jag tänker att jag skulle vilja säga till er som är transplanterade att ni är fantastiska. Och jag önskar att ni känner det varje dag. Ni har gjort en tuff resa och varit med om stora prövningar, många av er. Och jag tycker att ni är stora förebilder. Och jag vill liksom ge er den kärleken från mig idag. Sen när det gäller råd så tänker jag att det är viktigt att inte gå och lida i tysthet. Utan har man inte biverkningar så ta upp det och ställ krav på att få hjälp. Och jag vill också säga att den här känslan av ovisshet som uppstår och rädslan för avstötning och allt det här som är så svårt att förhålla sig till. Det är ju mänskligt att känna så. Så fastna inte i det att du känner dig konstig eller fel eller så. Det är inga tankar som är fel eller konstiga, utan se till att du får prata med någon om dem. Och lita på att du gör ditt allra bästa utifrån de förutsättningar du har. Och var lite snäll mot dig själv. Bra råd tycker jag. Nu har vi pratat väldigt kort om din forskning och inom det här området. Det finns ju såklart massa annat spännande man kan läsa på om detta område. Så om man är sugen på att veta mer om din forskning, var kan man läsa då någonstans? Dels kan man söka på Google, alltså Google Scholar heter det. Så kan man söka på mitt namn. Och sen finns det en databas som heter PubMed som också är tillgänglig för alla. Man kan gå in och så skriver man in mitt namn och då kommer mina publikationer upp där. Man kan också kontakta mig om man vill. Man kan googla på mitt namn, professor Anna Forsberg. Så kommer det upp Lunds universitet och min mejladress där. Och så kan man mejla mig om man vill prata med mig eller ha någon diskussion om någonting. Och jag kan också skicka artiklar om man är särskilt intresserad av det. Bra Anna, stort tack för att du har tagit dig tid att prata med oss på MOD om din forskning. Tack så mycket för att jag fick träffa er.